Varmt välkomna till Uptalk Weekly, fakulteten för teknik och naturvetenskaps satsning på onlineutbildningar för en vetgirig allmänhet. Mitt namn är Karin Tellenberg, jag är projektledare vid kansliet för teknik och naturvetenskap. Idag möter vi Joel, professor i miljötoxikologi vid institutionen för organismbiologi, i ett samtal om hormonstörande kemikalier i vår omgivning och hur det påverkar oss människor och djur. Formatet för Uptalk Weekly är att ni alla som är med oss live och lyssnar har möjlighet att när som helst, när en fråga uppstår hos er, att skriva den i chatten så lyfter jag in den i samtalet. Men nu vill jag hälsa Joel varmt välkommen hit till Uptalk Weekly. Och jag tänkte att du kunde börja med att berätta lite grann om dig själv och vad som har gjort att du sysslar med det du gör just nu. Varmt välkommen! Tack så mycket. Ja, jag kan säga att jag är väldigt, har alltid varit väldigt intresserad av vad som händer i vår kropp och på ett väldigt molekylärt sätt. Alltså hur, vad händer exakt i cellen när den fungerar bra, när den inte fungerar bra. Hur påverkar det vår hälsa, utveckling och så vidare. Och samtidigt så är jag också väldigt engagerad i miljöfrågor. Så jag är från början biokemist eller molekylärbiolog. Och så har jag kommit i det här spännande fältet av miljötoxikologi. Där jag kan å ena sidan bedriva min forskning som handlar mycket om hur de här olika molekylerna interagerar och hur kemikalier påverkar det. Och andra sidan kan jag verkligen liksom använda det som kommer ut av vår forskning till att kanske förändra någonting i miljöfrågorna. Så det är väldigt kul faktiskt. Ja. Idag så ska vi som sagt prata om just hormonstörande ämnen eller kemikalier. Och jag tänker så här att alla som är med oss kanske inte alls har någon riktig koll på vad ett hormonstörande kemikalie är för någonting. Så skulle du kunna beskriva lite grann? Absolut. Så hormonstörande ämnen är kemikalier eller substanser som är gjort av människan som kan påverka vårt hormonsystem i en människa eller också ett djur. Och därmed också påverka vår hälsa. Och det är ju, alltså, hormonerna har en väldigt stor betydelse i funktionen av vår kropp. Både när vi är vuxna men framförallt också under utvecklingen. Och där är det till och med så att i vissa tidsfönster under utvecklingen har hormonerna ett så stort betydelse att om de inte fungerar precis rätt då uppstår skador som inte riktigt kan åtgärdas sen. Så det är särskilt under tidig utveckling där man är också rätt för att de här hormonerna just stör väldigt viktiga funktioner. Och de här, vart någonstans i miljön finns de? Du sa att det är av oss människor producerade. Det är ingenting som finns liksom som miljön har tagit fram. Naturen i sig. Ja, precis. Nej, det, visserligen finns det många naturliga ämnen som också påverkar våra hormon. Hushåll, men då är det ju liksom sånt som organismen har också anpassat sig till. När vi pratar om hormonstörande ämnen, då pratar vi verkligen om saker som människan har producerat. Och faktiskt finns de överallt. Alltså det finns till exempel i plast, de finns som kemikalier som gör att våra elektroniska prylar eller våra möbler inte brinner upp. Till exempel, de finns som bekämpningsmedel. De finns i våran Gore-Tex, bottenavvisande kläder. Alltså de finns liksom överallt. Det är en väldigt bred klass av olika kemikalier som finns överallt i vårt vardagsliv kan man säga. Hur måste vi liksom, jag tänker vi äter ju kanske inte riktigt plast eller vår Gore-Tex-jacka. Så hur kommer de här in? För jag tänker de måste ju in i vår kropp på något sätt.
Ja, det stämmer. Såklart, precis. Alltså, det, till exempel i plasten är de ofta de kemikalier som vi är oroliga för. Till exempel bisfenol A, det kanske man har hört talas om. Eller det finns sådana produkter också som tydligen säger att det är inte bisfenol A i. Och de kemikalierna är ofta inte riktigt fastgjorda i materialet, utan de kan läcka ut. De kan läcka ut i våran dryck och mat. De kan komma via huden in i våran kropp. Det finns också många studier som visar på att det finns mycket sådana små, i dammet, att de ackumulerar där. Så man andas in vissa av de här kemikalierna, till exempel elektroniken som är där. Så det finns olika vägar hur de hittar fram till oss, men ofta genom mat, dryck och också att man får dem i sig. Sen finns också många kosmetika som har ämnen, sådana ämnen, så då får man det över huden till exempel. Och jag tänker lite grann, de här kemikalierna, jag antar ju att det inte är någonting som man har tänkt att det ska bli det här. Men när upptäckte man det? Alltså när började man inse att okej, här har vi kemikalier i de här materialen som kanske inte riktigt är så bra för oss? Ja. Alltså egentligen är det en jättelång historia och det kan ibland vara lite frustrerande också. Redan 1950-60-talet så upptäckte man i miljön att det finns viss samband med till exempel bekämpningsmedel DTT och fåglar som dör ut, som blir mindre och mindre, vissa fågelarter. Och då insåg man att det inte är så att DTT är då direkt giftigt, alltså att det är akut toxiskt och fåglarna dör, utan att det påverkar deras ägg, att äggskalen blev tunna och liksom äggen gick sönder. Så det var liksom första gången att man förstod att en kemikalie kan inte bara vara pang dödlig, men också kan påverka på ett helt annat sätt, men har i slutändan samma effekt på en population. Och så såg man det också i andra, i fiskar, i sälar, i lite överallt, samband med vissa kemikalier på särskilt fortplantning. Sen är det så att i människan finns det ett väldigt tydligt exempel där man har använt ett östrogen, alltså en substans som liknar mycket kvinnliga könshormonet, under tidig graviditet som läkemedel. Och barnen, eller alltså döttrarna som utvecklades då i mammans mage, de hade då ett jättemycket högre risk för en sällsynt form av cancer, vaginalcancer. Det upptäckte man på 70-talet, alltså 1970-talet. Och det var liksom första gången i människan att man verkligen kunde göra det sambandet mellan en substans som påverkar i det fallet kvinnliga hormonsystemet och cancer i det fallet. Och sen dess har det funnits många studier på andra kemikalier och har hittat samband med fertilitetsproblem till exempel, särskilt i män, andra former av cancer. Och sen mer så där nyligen har man också upptäckt samband med metabola sjukdomar och även hjärnutvecklingsproblematiker, alltså till exempel hyperaktivitet, större risk för depression eller ångest, eller också till och med lägre IQ. Men jag tänker att de här delarna är ju sånt som kanske inte bara uppkommer på grund av hormonstörande kemikalier, utan det finns ju andra delar också. Men hur studerar ni det här? Hur har ni sett de här sambanden mellan just de här kemikalierna och de här sakerna som du nämner att vi påverkas av? Ja, det är en väldigt bra fråga. Det är ju så, man kan tyvärr, så ser vi nu i många studier i människan där vi alltså
inte såklart, då gör vi inga experiment, utan då är det en stor kohort med många människor, till exempel gravida kvinnor som undersöks om vad de har för kemikalier i sig när de är gravida. Så kan man följa upp deras barn, hur de utvecklar sig och mäta en massa saker. Sådana populationsbaserade kohortstudier finns många, och där har man just sett sådana samband. Men det du säger är ju mycket riktigt. Alltså det finns ju massa andra faktorer som man i oss människan kan liksom inte kontrollera för dem. Man kan till en viss grad kontrollera i sådana beräkningar. Men det vi gör ofta är ju att sen försöka styrka de här sambanden med experimentell forskning. Och det är det som vi gör i min grupp till exempel, och hela avdelningen. Att vi har olika modell. Vi har till exempel humana celler som vi odlar i skolor. Och liksom, då kan vi verkligen kontrollera vad vi exponerar dem för. Och sen tittar vi på hur kemikalier till exempel påverkar den här, alltså när cellen blir en nervcell, den här processen. Och om det då passar ihop med vad vi kan se i en humanpopulation. Alltså. Så kan vi koppla ihop olika ledtrådar till ett, alltså pusselbitar kan man säga, till en helhet. Jag tänker, hur starkt påverkar de här oss? Du säger liksom lägre IQ, du säger alltså infertilitet. Är det så att det liksom, ja men de, nu vet jag inte hur jag ska säga det, men att om man får jättemycket lägre IQ, att det är en stor påverkan på det sättet och att det är jättemånga som blir infertila, eller är det liksom svårare att bli gravid? Ja, så det är ju kemikalierna är säkert en, alltså det är fler frågor sen jag igen. Alltså det, liksom, när det gäller till exempel IQ, så tänker jag liksom om mitt barn nu har 100 eller 98, det spelar inte så stor roll för mitt barn och för mig. Men för en hel population gör det en jätteskillnad om man skiftar en sån här kurva, det är ju en sån här kurva som gör så här. Man skiftar den lite, så finns det många fler som har väldigt låg IQ och många mindre som har väldigt hög IQ, vilket är både ett problem, alltså båda sidor är liksom ett problem för populationen så att säga. Så det är mer, alltså just IQ är ett exempel där man, ja, eller generellt är det ju så att man kollar då på hur påverkar det en hel population kan man säga. Och hur mycket kemikalierna bidrar. Alltså det finns ju uppskattningar till det. Det finns uppskattningar hur mycket det kostar de här, det som påverkar, som kemikalier bidrar till vissa sjukdomar i populationen i Europa till exempel, och det är ganska höga beräkningar där. Så. Men alltså, det som jag tycker är så viktigt är att det är ju någonting man kan göra någonting åt. Sen finns det massa saker i vårt samhälle som jag tror är mindre, är inte så enkla att, alltså det är inte helt enkelt heller, men jag menar, det är någonting som vi påverkar själv på något sätt. Vi gör de här, vi producerar de här produkterna, och det skulle kunna gå att ha lagstiftning som ser till att man blir verkligen skyddad för sådana kemikalier. Jag tror det finns massa andra faktorer som också påverkar vår hälsa som är kanske mycket svårare att göra någonting åt. Mm. Ja, du nämnde ju det, att det här har man vetat om väldigt länge, ända från 60-talet. Och då tänker jag så här, har det minskat de här ämnena eller har de liksom ökat? Vad har hänt? Alltså vissa har förbjudits, absolut. Det har funnits sådana milstolpe där man har kunnat övertyga de som gör lagstiftning, politiker och så. Och till exempel vissa kemikalier som håller sig
väldigt länge i miljön, de kunde man förbjuda. Var det tidigt 2000 tror jag till exempel, eller kanske tidigare till och med. Men de håller sig ju då kvar i miljön. Men det är klart att alltså, det ser vi också i sådana studier där vi mäter kemikalier. När en viss kemikalie förbjuds så försvinner den så småningom ut ur, kan man inte mäta den längre i våra populationer eller mindre. Men sen ersätts det med andra kemikalier och ibland är de inte mycket bättre eller inte alls bättre. Det är liksom en marknad som bara, alltså kemikalieproduktionen ökar otroligt mycket och kommer öka. Så det vi vill gärna är egentligen att man försöker redan tidigt i produktionen och i utvecklingen av nya produkter att man tar hänsyn till just toxikologin i det hela. Och inte bara, ja, den ena tas ut och sen ersätter man bara med den annan som man inte riktigt har testat. Och sen har vi samma problem om och om igen. Liksom. Vi har fått en fråga här från Emma. När löper man som störst risk att påverkas av hormonstörande ämnen? Är det under utvecklingen av fostret i mamman eller under uppväxten? Vilket utvecklingsstadie löper man störst risk? Och det beror lite grann det är ju liksom hormonsystemen, det finns olika, de har olika funktioner vid olika tillfällen. Och då beror det ju på vilket hormonsystem eller vilka en kemikalie påverkar. Från de här populationsstudierna så verkar det ofta så att det finns mer samband med tidigt utveckling, alltså under graviditeten och hälsoutfall. Men jag tror personligen också att till exempel puberteten är en väldigt känslig fas. Och där har man helt enkelt inte så mycket data ännu. Så jag tror faktiskt att det är liksom lite grann både och. Alltså även puberteten är nog en ganska känslig tidspunkt eller tidsfas. Vi har fått en fråga här från Margareta. Vilka kemikalier undersöker du i ditt labb just nu? Varför har du valt just dem? Samarbetar du med Livsmedelsverket eller annat statligt verk som undersöker livsmedel och vatten? Många frågor. Ja, vi har olika projekt och vi har till exempel projekt som tittar på bisfenol A som jag nämnde som används i plast. Men också då två substanser som ersätter bisfenol A eftersom man har egentligen nog med studier på att den kemikalien är inte bra. Och den har förbjudits från vissa produkter, till exempel barn, babyflaskor och sådana saker. Men ersätts då med väldigt likadana substanser och där kollar vi till exempel om de har likadana effekter också. Och tyvärr ser vi att det har dem. Men sen har vi också, är vi väldigt intresserade av blandningar. Därför att det är också en sån här sak att man, när man gör lagstiftning, då tittar man alltid på en kemikalie på en gång. Så man säger liksom den kemikalien gör någonting i den dosen. Och sen säger man okej, man måste gå ner så att den kan inte skada människan. Men egentligen är det ju så att vi är utsatt för en cocktail av kemikalier. Och de kan antingen liksom vara, har tillsammans liksom en additiv effekt. Så de påverkar samma system och så blir det liksom en större effekt tillsammans. Eller ibland kan de öka varandras effekt också. Ha en synergistisk effekt. Och det är vi också intresserade av, hur de kan verka i kombination. Så vi tittar på blandningar som vi ser att de
har ett samband i människan med vissa hälsoutfall. Och om vi samarbetar med myndigheter. Jag koordinerar ett stort EU-projekt som där samarbetar vi med, eller jag har samarbete eller mycket kommunikation med europeiska myndigheter. Men också har jag mycket, jag vet inte om jag kan kalla det för samarbete, men vi kommunicerar jättemycket med myndigheter, Livsmedelsverket och framförallt nu kommer jag inte ihåg vad förkortningen heter, men i alla fall så är det ju i för våra forskning väldigt viktigt också att ha den här kommunikationen med myndigheterna och försöka också förklara vad vi ser i våran forskning. Ja, vi har fått en till fråga här från Mikael. Är det någon skillnad om jag äter svenskt kött eller från Brasilien? Oj. När det gäller kemikalier. Jag skulle säga det, men nu har jag liksom inga så siffror i huvudet. Jag skulle nog kött vara mer orolig för till exempel antibiotika än kanske just hormonstörande ämnen. Det kommer in massa frågor, vilket är jätteroligt. Fortsätt allihopa. Och då har vi en här från Caroline. Det endokrina systemet är ju oerhört komplext. Hur gör ni för att dra generella slutsatser utifrån enskilda humana celler? Vilka typer av celler undersöker ni? Vi jobbar, alltså det som är viktigast för oss är verkligen samarbete. Vi kan i våra celler ställa frågor som är väldigt specifika angående just sådana interaktioner mellan olika molekyler. Och det har fördelen att vi kan så småningom också utveckla testmetoder för kemikalier där vi inte behöver använda djur till exempel. Fast vi samarbetar jättemycket med andra grupper och vi har delvis också använder vi zebrafisk för våra experiment, men mest samarbetar vi med grupper som använder till exempel djurmodell. Och där är fördelen kan man säga när man jobbar med hormonstörande ämnen är att hormonsystemet är väldigt konserverat. Det betyder att vad vi ser i en fisk eller en groda eller en mus, det kan oftast åtminstone delvis också translatera till människan. Så det är liksom det bästa tycker jag är om man kan liksom koppla ihop det vi ser i celler med utfall också i djur och i slutändan människan egentligen. Att bygga upp en sån här hel kedja av vad som händer väldigt molekylärt till vad som händer sen i en hel hjärna eller en hel organism. Nu har vi fått en till lång fråga här från Hanna. Finns det några krav idag från Kemikalieinspektionen eller lagstiftning som kräver någon form av tester kring synergistiska effekter mellan olika kemikalier? Svårt att utvärdera cocktail-effekten, vill du kommentera detta? Tillämpas fortfarande försiktighetsprincipen då nya kemikalier godkänns? Anser du att regeringen / lagstiftningen är tillräcklig i omfattning? Det var en lång fråga. Så att... Ja, jättemånga frågor. när det gäller cocktailfrågan och blandningar så är det inte... Alltså det finns väl när det gäller bekämpningsmedel, då tar man gör inte tester som tester för synergi, men där är den enda bekämpningsmedel, där finns det vissa riktvärden där det tas hänsyn till att det är inte bara en bekämpningsmedel i vattnet till exempel, utan många, och de får inte överskrida en viss mängd. Annars så tas det, som jag vet i alla fall,
inte hänsyn alls till faktumet att vi är utsatt till blandningar. Jag kan säga att det som är bra är att det läggs mycket fokus nu på att lösa det här på verkligen riskbedömning och lagstiftningsnivå. Man har dock inte alls kommit i mål ännu. Det kommer startas nya forskningsprojekt hur man kan på EU-nivå, hur man kan ta tag i den problematiken. Sen var det om man gör nog. Alltså, jag tror problemet ligger, alltså det finns många olika problem i det hela, men jag tror ju att absolut att myndigheterna och de som gör lagstiftningen, de vill ju verkligen skydda befolkningen. Det finns problem till exempel att man för just hormonstörande ämnen inte riktigt har superbra metoder att identifiera dem. Och därför behövs också vår forskning och vår metodutveckling. Och det har också satsats nu mycket pengar på att utveckla bättre metoder, snabbare metoder som kan liksom, alltså ta tag i det här problemet att vi producerar så många kemikalier och samtidigt liksom behöver testa så mycket och helst utan djur och inte, det ska inte kosta för mycket och så vidare. Försiktighetsprincipen gäller egentligen, men alltså problemet är lite grann om vi inte kan plocka upp de här effekterna med de testmetoderna som används för lagstiftning. Då finns det liksom ingen flagga där folk säger men det finns någonting att vara försiktig om. Utan det som är problemet nu är att vi egentligen inte, våra metoder som vi använder nu för lagstiftningssyfte, de är inte tillräckligt känsliga för att minska just hormonstyrande ämnen. Nu ska vi se, nu har vi 3 minuter kvar och vi har 2 frågor här. Så jag börjar med en fråga från Cecilia. Kan hormonstörande ämnen binda till fettvävnad och frigöras med tiden och därmed ha effekt under flera stadier under uppväxten? Ja, de flesta är fettlösliga och lagras just i fettvävnad och andra vävnader som är, alltså har mycket fett i. Och sen har vi en fråga från Juliana. Vid konsumtion av läkemedel fortsätter de ut i miljön efter att de gjort effekt. Är det ett stort problem eller är andra utsläpp från till exempel tillverkningsindustrin värre? Alltså för miljön är läkemedel i miljön, alltså läkemedel utsläppet ett stort problem, ja. I vattnet och så vidare. Det påverkar fiskar och andra djur i miljön. Om det var frågan, jag tror det. Jag tänker kanske att det handlar om de här hormonstör, om det finns ämnen i kemikalier som då kommer ut också. Eller i läkemedel som kommer ut. Jaha, okej. Okay. Alltså, till exempel p-piller, om det är liksom någonting som... Ja, alltså där är vi liksom ganska, så det finns inte så mycket kvar i vattnet som vi dricker till exempel. Så det är vi ganska bra på att rengöra. Så det för människan är det inte en stor exponeringskälla. Då ska vi se, då är det 1 minut kvar och jag tänkte att det här är ju ett ämne som man kanske känner att så här, man blir lite rädd över kring. Så jag tänkte att du kanske kunde avsluta med att ge några hoppfulla ord kring alla oss som har lyssnat. Vad är det som är positivt, vad är det som händer som gör att det här blir på väg? Jo, alltså det som jag tycker är väldigt positivt som hände förra året var att EU släppte en strategy for a chemical strategy och för en non-toxic environment.
Och de har verkligen stora ambitioner att å ena sidan bli av med kemikalier som vi redan har i vår miljö som förbjuder dem och bli av med dem. Men också att hela produktionen blir mycket mer grönare så att säga. Och verkligen syftar på att man från första början i tillverkningen verkligen tar hänsyn till toxikologiska aspekter. Och det tycker jag är verkligen dit vi ska. Verkligen. Någonting för våra materialforskare helt enkelt att ta tag i, att se till att materialet inte bidrar till såna här kemikalier. Men då vill jag tacka dig, Joel, så jättemycket för att du var med oss här idag i Uptalk Weekly. Och i nästa Uptalk Weekly, som är då på tisdag, där möter vi David Sumter, professor vid institutionen för informationsteknologi, som ska berätta om de 10 ekvationerna som styr vår värld. Missa inte det. Tack så jättemycket för idag och välkommen åter nästa vecka.